Hej och välkomna till avsnitt 127. Jag har fått hjälp av två stycken av mina följare. Tack vare den ena hjälpen så skrev jag det här brevet till ställföreträdande generaldirektör Joel Smith på Sjöfartsverket, min fars arbetsplats. Jag har ju pratat om Joel Smith tidigare, men idag blev det då ett kompletterande brev till ställföreträdande generaldirektör. Hej igen Joel. Jag skrev ett brev till dig daterat den 29 december 2023 där jag ställde lite frågor angående min fars tjänsteresa utlandet på det estniska fartyget Estonia som ledde till hans död. Jag skulle även vilja ta del av handlingarna som upprättats avseende denna arbetsplatsolycka, fartygsolycka, min far råkade ut för i sin förrättning i sin utrikes tjänsteresa i statlig tjänst. Även de handlingarna har dessvärre Sjöfartsverket glömt att sända över till oss, pappas anhöriga. Stockholm den 3 januari, sanningen och rättvisans år 2024. Vänligen, Åsa Myrberg. Som ni vet så påstår ju Sjöfartsverket att de inte har någon dokumentation. Det är ju inte heller någon inom Sjöfartsverket som låtsas veta att min pappa omkom den här natten. Och det är såklart att det måste finnas några papper angående den här arbetsplatsolyckan, alltså fartygsolyckan, som faktiskt gjorde att min pappa dog. Det kan ju inte bara ha försvunnit ut i tomma rymden. Nu är väl den här fartygsolyckan, arbetsplatsolyckan, sekretessbelagd. Men jag vill ha bekräftat även det. För sanningen är ju att någon måste veta att farsan dog. Eller hur går det här egentligen till? Alltså jag börjar mer och mer fundera, vad handlar allting om? Är allt ett bedrägeri? Det är också läskigt att jag börjar förstå att det kanske inte finns några överlevande. Eller några anhöriga. Är allt ett påhitt? Hur kan det komma sig att det är bara jag som sitter här och är anhörig? Finns det ingen annan som bryr sig överhuvudtaget? Jag tycker hela alltet nu är otroligt märkligt. Jag fattar faktiskt ingenting. För det är väl så att finns det en handling gällande den här arbetsplatsolyckan så måste ju de finnas någonstans. Eller så är ju de också sekretessbelagda. Och då får jag i alla fall veta det, att även den här arbetsplatsolyckan då som framkallar så att min pappa dör. Alltså det är helt sinnessjukt hela den här historien. Jag har fått svar från Försvarsmakten då som är en del av hela det här eländet. Och det kom idag klockan 9:25. Hej, din begäran bifogad. Om att få del av en allmän handling hos Försvarsmakten är under handläggning. Mitt ärendenummer är FM 2024-371. Och här är ju också då parodin om allmänna handlingar och inte allmänna handlingar. Allt vad gäller min pappas död är ju sekretessbelagt, alltså varenda handling. Och då försöker jag nu ställa liksom vanliga frågor som anhörig. Alltså jag begär inte att få ta del av allmänna handlingar, men det är det då som vårt system är uppbyggt på, att vi får ju inte veta någonting i Sverige, alltså i den här fruktansvärt odemokratiska staten vi alla lever i, så får man ju inte veta någonting, man får ju inte ens veta om ens egen pappa dog. Alltså det är bedrövligt att förstå hur fruktansvärt illa vi blir behandlade, befolkningen alltså i det här landet. Så att allting handlar ju om de här orden då. Inte allmänna eller allmänna. Och min pappa har ju dött i rikets säkerhet. På grund av rikets säkerhet. Jag har ju fått veta från säkerhetspolisen att min pappa inte är någon fara för rikets säkerhet. Så varför plockar de inte upp honom och lämnar tillbaka honom till mig? Då tar ju det här skiten slut. Låt mig få begrava honom. Punkt slut. Och frågorna jag ställde, alltså jag begärde inte att få ta del av allmänna handlingar, utan ställer några vanliga frågor till Anders Stach på Försvarsmakten. Och det är alltså de då som de nu döper om och låtsas att det kallas för allmänna handlingar. Jag har alltså inte
Jag har ju ställt några frågor om jag får ta del av några dokument. Och det här brevet här visar tidigare. Här är första sidan. Och här ser ni sidan 2. Så vi kan ju nu redan förstå att det här då inte är allmänna handlingar, utan det är sekretessbelagda handlingar. Och därför får jag inte veta någonting. Sverige i ett nötskal. Och så kommer vi då till den andra människan som upplyste mig lite. Alltså när folk i varje fall ger en lite upplysningar som man genast kan bara tänka, vad kan det här betyda? Då föranledde det att jag skrev det här brevet då till Försvarsmakten idag. Och då skriver jag så här, till den ansvariga för Försvarsmakten. Jag har ju tidigare berättat att man får inte veta vem som idag är den riktiga överbefälhavaren för Sverige. Försvarsmakten får inte uppge vem denna människa är, och Försvarsdepartementet svarar ju inte. De säger ju att det finns en överbefälhavare som heter Mikael Bydén. Men om han är överbefälhavare eller inte, det får jag inte reda på. Jag skriver därmed det här brevet idag. Hej Försvarsmakten! Som jag berättat tidigare så utredde jag personligen min far Dan Myrbergs död, i och med att svenska rättsväsendet är förbjuda att utreda hans död. Min pappa befann sig på det estniska fartyget Estonia när hon sjönk. Detta enligt min fars arbetsplats Sjöfartsverket. Men i och med att alla myndigheter mörklägger denna katastrof och därmed ljuger för mig, så vet jag ju inte vad som är sant och vad som är lögn. Idag vet jag inte vad Estonia är för slags fartyg. Jag vet inte ens om min pappa befann sig på något fartyg överhuvudtaget. Kanske är allt en lögn. Är det skillnad på MS Estonia och Estonia? Eller är det så att säga samma fartyg? Vad jag har förstått är att katastrofen handlar om en militär händelse som berörde ett svenskt fartyg. Ett svenskt militärt fartyg var det dessutom. Men det svenska militära fartyget får jag inte veta vilket det är. I och med att allt är lagt under sekretess, det vill säga det finns inga allmänna handlingar, alltså det finns inga allmänna handlingar gällande min fars död som jag får ta del av, så tvingas jag alltså att gissa på hur han har dött, om han har dött och varför jag förbjuds att begrava honom. Jag får inte veta vem som idag är ansvarig för Försvarsmakten i Sverige. Jag har länge trott att Sverige är under belägring av USA. Vilket jag uppfattat är helt korrekt i och med att vi överlämnat alla skyddsobjekt, våra militärbaster, till USA. Och det här menar jag att Pål Jonsson, Sveriges försvarsminister, överlämnade åtminstone 17 skyddsobjekt, 17 militärbaser till USA. Och detta har han gjort själv, eller regeringen har gjort det, eller regeringskansliet. Och han är alltså försvarsminister på Försvarsdepartementet som lyder under regeringskansliet. Och chef över regeringskansliet är Ulf Kristersson. Han är ju inte chef om vi är under belägring, men vi låtsas ju att han är chef. Alltså vi låtsas att han är statsminister. Men är vi under belägring så är han ju inte det. Och nu har då Pål Jonsson personligen överlämnat alla militärbaser, alla våra skyddsobjekt till USA utan att riksdagen har godkänt detta. Och det tyder ju då på, enligt mig, att vi redan är under belägring av USA. Så det är USA som har bestämt att Sverige ska överlämna våra skyddsobjekt och militärbaser till dem. Så tror jag att det är. Jag tror också att det är därför vi idag inte har någon riktig regering. Vi har en låtsasregering och så har vi ett parti som kallas, eller som heter Sverigedemokrater. Och jag tror inte att det är de som styr vårt land, utan det är också en form av bedrägeri som vi inte har fått reda på än. Men, så därför skriver jag då så här. Jag har därmed lite fler frågor jag skulle vilja ha svar på. Vem är den reella överbefälhavaren för Sverige idag? Jag skulle vilja komma i kontakt med den personen. Tillhör FMV Försvarsmakten eller är FMV en fristående myndighet så att säga?
Det är otroligt invecklat att se hur ert system är uppbyggt. Det är faktiskt lika invecklat att förstå som när man försöker förstå hur Sveriges regering och riksdag är uppbyggt. Det måste varit samma uppbyggare av dessa två system, antar jag. Alltså försvarsmakten är ju lika besvärligt och invecklat uppbyggd som Sveriges riksdag och regering. Allt för att vi, folket, då inte ska förstå hur det här egentligen är uppbyggt. Och jag tror dessvärre att det har gått så långt att inte heller statsråden och riksdagsmän och allt vad politikerna, de vet nog inte själv hur systemet är uppbyggt. För det har trasslat in sig i sig själv. Och det är därför jag antar att Sverige är en stat i total kollaps. För ingen vet någonting längre. De har trasslat in sig i sig själv, så de vet inte hur försvarsmakten fungerar. Och de vet inte heller hur vår regering och riksdag fungerar. Så tror jag att det är. Men det är min personliga tanke. Och så skriver jag vidare då. Vidare undrar jag över varvsnummer. Och det var det här jag fick då inspiration från en av mina följare. MS Estonia har varvsnummer 590. Vad har Estonia för varvsnummer? Vad innebär ett varvsnummer? Varför har ubåtar inget varvsnummer? Och då skickar det här då Stockholm den 3 januari, sanningens och rättvisans år 2024. Vänligen Åsa Myrberg. Det är ju så här att jag tror att Estonia, kanske då MS Estonia eller Estonia, det vet jag ju inte än, har krockat med en ubåt. Det har jag ju trott väldigt, väldigt länge. Och jag tror alltså att det är en olycka, själva katastrofen i sig då. Och det är därför också benämns som olycka. Fast olyckan ledde alltså till en katastrof. Och i sig så ledde då olyckan, katastrofen, till en fruktansvärd hantering. Som i sig egentligen är värre än själva olyckan och katastrofen i sig. Och detta i och med att den här Europas värsta fartygsolycka eller fartygskatastrof har mörklats i snart 3 decennier. Det är ju en fruktansvärd katastrof. Det är också ett fruktansvärt brott mot mänskligheten. Det vill säga mörkläggningen. Då pratar jag inte om orsaken, jag pratar om min fråga, mörkläggningen. Och jag har ju tittat lite på, till mina böcker då, eller vi som skriver böckerna, har ju tittat, vi går ju tillbaka och försöker få ihop något sammanhang med hela skiten rent ut sagt. Och vi har ju tittat mycket på ubåtar. Och jag ska visa lite hur jag tänker här. Vi tittar på det här fartyget då som heter MS Estonia. Och då kan ni se om man tittar på höger sida här att... Vad står det nu då? Ska vi se här. Fartygsnummer. Då har MS Estonia ett fartygsnummer som heter varvsnummer 590. Och så tittar vi på den här hovrättspresidenten Johan Hirschfeldt. Hela han är ett skämt. Han har ju fått en personlig uppdrag här att utreda om det fanns transporter av försvarsmaterial på MS Estonia. Är nu MS också ett ord som de lurar oss med? Ja, vad fasen ska man säga? Vad betyder då MS? Jag försökte googla upp varvsnummer. För vad fasen är det för något? Är någon av er som vet vad ett varvsnummer är så får ni gärna skriva det i kommentaren. För det ordet går inte att googla på. Så att jag vet inte vad det egentligen betyder. Nu har jag ju frågat Försvarsmakten så jag hoppas att jag får svar därifrån. Men MS betyder då motorfartyg. Det kommer av svenskans motorship med samma betydelse. En nordisk och svensk variant är då MF. MF i små bokstäver. Så det är alltså motorship då. Alltså ett motorfartyg. Och då är frågan då.
finns det då två fartyg som heter Estonia. Ett som är ett motorfartyg som då heter MS Estonia och något annat fartyg som heter Estonia. Och kan Estonia då till exempel vara en ubåt? Det vet vi ju inte. Ni förstår ju hur konstigt allt det här blir. Det är liksom, finns ingenting som stämmer. Allt verkar vara ett påhitt på något konstigt sätt. Vad handlar allt egentligen om? Men då vet vi alltså att det verkar finnas ett MS Estonia och en Estonia. Är det samma fartyg eller är det två olika fartyg vi pratar om? Vi ska titta på ubåtar. Vi tittar då på en svensk ubåt. Jag har tittat på alla möjliga ubåtar från alla möjliga stater. Alltså ryska, estniska, amerikanska, svenska. Ingen verkar ha en varvsbeteckning. Alltså, heter det så? Nu måste jag titta igen då som är så. Varvsnummer heter det. Ingen ubåt har något varvsnummer. Vi tittar nu på HMS Gotland som är en svensk ubåt i den svenska marinen. Nu påstod ju svenska marinen att de inte hade någonting med den här militära händelsen att göra. Så nu börjar jag tro att det kanske inte är en svensk ubåt som vi krockade med utan antagligen en NATO-ubåt. Men här har vi då en ubåt som heter HMS Gotland. Och så tittar vi på höger sida här då på fartygsnummer. Estonia hade ju ett fartygsnummer. Nu ska vi se igen då. Fartygsnummer som heter varvsnummer 590. Ubåtar har också fartygsnummer men de heter då, den här heter till exempel GTD. De har såna här konstiga, och det står väl kanske för Gotland eller någonting då. Och alla ubåtar har såna här fartygsnummer, de har alltså inga varvsnummer. Och nu ser jag också, som också är jätteroligt här i Sagolandet Sverige, Gotus, Sum, Kave, Cornua. Jag är Gute, akta dig för mig. Jag är Gute, akta dig för hornen. Mottot. Så vi har olika motton också på våra ubåtar. Det är jättekonstigt. Men det är väl så när man lever i ett sagoland. Att vi har sån här undliga motton och grejer för oss. Jag vet inte. Men i varje fall, de har inget varvsnummer, ubåtar. Och då ställer jag då den frågan till Försvarsmakten. Varför har inte fartygen några varvsnummer? Jag får ju för mig att varvsnummer måste ha någonting med att göra med uppbyggnaden av ett fartyg. Alltså varvet som bygger fartyget. Och Kockum då som bygger alla våra ubåtar borde väl också ha något varvsnummer på sina skrov, men så kanske det inte är. Men de har ett fartygsnummer i alla fall. GTD heter HMS Gotland GTD. Och så tillbaks till min egen forskning då vad gäller då Estonia eller MS Estonia. Det vet jag inte nu längre då. Men jag har då funderat mycket på de överlevande, alltså de döda. Det påstås ju att det överlevde ett gäng människor, alltså besättningsmän och dansöser från då Estonia, vilken båt det nu är, den här färjan då, säger vi. Påstår man ju att en del överlevde, och den här mörkläggaren nummer ett anställd på Sjöfartsverket, Johan Fransson, han ringde ju till mig vid 10:30 samma dag, den 28 september 94. Då när han sa staten ta hand om det sina, vilket han då inte gjorde. Han tog aldrig hand om min pappa. Men han uppgav också att en av befälhavarna, han som alltså inte var tjänstgörande på den här resan, Avo Picht hette han. Han hade överlevt och befann sig på en finsk färja. Han skulle till Huddinge sjukhus. Och sen försvann ju han. Och alla de här som man sa överlevde försvann. Eller så överlevde de ju inte. Vi vet ju inte om det, även det är en konspirationsteori. För att förvilla oss till att någon hade överlevt. Det skumma med det här är ju att Rolf Sörman. En så kallad överlevande som jag har pratat mycket med. Han påstår ju att Avo Picht befann sig i Åbo. På samma sjukhus som han befann sig. Och det är ju väldigt märkligt då när Johan Fransson hade pratat med Avo Picht och befälhavaren på färjan som han befann sig på.
Så att vem vet hur mycket konspirationsteorier det egentligen finns. Men vi ska titta på Lembit. Det är en estnisk ubåt. Och det är ett museifartyg i Tallinn. Och då kan vi titta på honom då. Han har inte heller någon varvsnummer. Utan han är då ett fartygsklass som heter Kalevklass. Så han har inte heller något nummer då hur han byggdes. Utan det är en Kalevklass. Men han heter då Lembit, den här ubåten. Enligt olika teorier eller konspirationsteorier så överlevde då 12 människor som sen försvann. Och ni ser då att den första människan är Avo Picht. Och det är då den här kaptenen jag pratar med, han som inte var i tjänst den här natten. Och sen nummer 2 är, hör och häpna, Lembit Leiger. Alltså Lembit är ju då samma namn som ubåten. Så han heter alltså ett ubåtsnamn i förnamn och så heter han Leiger i efternamn. Och det här vart ju jag lite intresserad av. Dessutom har jag stött på Facebook en ung tjej som var släkt med, hade en faster som hette Tina Myr. Som ploppade upp också väldigt konstigt på Facebook, för hon bodde i USA, men hon fick åka från USA och vara med på sin brors begravning i Finland i 4 timmar. Väldigt skumt, den där flickan. Det försvann sen från Facebook. Jag lämnade över informationen till Lars Borgnäs, som är en skum figur i det hela. Han också, har jag förstått nu. Ja, det är mycket skumt med hela allt det. Men jag har varit då, i och med att jag forskade till min bok, så vart jag då intresserad av bland annat Lembit, som hade samma namn som en ubåt. Så då tittar vi lite på Lembits son. Vi kan titta på Lembit själv först. Det finns ju inte mycket information om Lembit. Avo Picht, han har ju en egen Wikipedia-sida. Det har inte Lembit. Men Lembit finns alltså med i en sån här, vad kan det heta då? Släktforskningssida. Och där hittade jag honom. Han föddes den 1 december 1950. Och så dog han då den 28 september 1994 på Baltic Sea. Och han var alltså chefsmaskinist på Estonia. Och många påstår ju att han har med Olof Palme att göra. Jag har ingen aning vem den här människan är. Jag har aldrig hört talas om honom innan. Men det var det här med ubåtarna då, och att hans namn var ubåtsnamnet. Men han är i alla fall chefsmaskinist. Eller var då, ombord på någon form av Estonia. Hans son heter Romet, alltså inte Lembit, alltså inget ubåtsnamn. Han heter Romet och han är född den 8 april 1977. Han är en estnisk sjöfartsfigur. Det var ju en konstig titel, en figur. Sen den 1 maj 2015 är han chef för Estonian Maritime Academy. Och det konstiga med det här, det är ju att jag har skrivit många brev till premiärminister Kaja Kallas i Estland. Och hör och häpna, vad är det man hittar här då? Jo, personlig. Under åren 2002 till 2006 var då den här sonen till Lembit Leiger gift med Kaja Kallas. Och sen gifte han om sig med Marilyn Leiger och de har en son och en dotter. Och när det blir så här för mig att det sammanfaller allting. Jag håller på att forska lite i Kaja Kallas. Och så visar det sig då att Lembit Leigers son har varit gift med Kaja Kallas. Vi tittar lite mer på Kaja Kallas. Eller först kan vi titta på Estlands sjöfartsakademi. Där han alltså var chef. Estonian Maritime Academy är en strukturell enhet vid Tallinns tekniska universitet. Det enda kompetenscentret i Estland som tillhandahåller tillämpad högre utbildning, masters och doktorsstudier inom det maritima området och odlar professionell forskning.
Och här ser vi då att rektorerna då är... rektor var då Romet Leger från november 2013 till 31 juli 2014. Och sen är han då direktör från augusti 2014 till april 2015, från maj 2015 till december 2020. Nu vet jag inte om han fortfarande är direktör eller vad han har tagit vägen nu, den här Romet. Men han är alltså chef och direktör då över Estlands sjöfartsakademi. Och hans pappa var chefsmaskinist på någon form av Estonia och dog eller överlevde då vid den katastrofen. Det är konst, alltså det här är ju lite märkligt tycker jag. När saker och ting går ihop på det här sättet, då börjar man ju undra, vad är det, vad handlar det om? Och då tittar vi nu då på Kaja Kallas. Här har vi då Estlands premiärminister som jag har försökt få kontakt med, men inte fått något svar. Men Kaja Kallas är då född 1977 i Tallinn, dåvarande estniska SSR. Hon är en estnisk politiker och jurist. Hon är dessutom sedan den 26 januari 2021 Estlands premiärminister. Och då står det då, hon är alltså, har alltså kanditexamen i juridik. Hon vet ju alltså vad Estonia-katastrofen ligger i. Hon har varit advokat och lite olika saker här då. Och hon har varit alltså tillsatt som premiärminister den 26 januari 2021. Och hon har alltså varit gift då med Romet Leger, som är son till chefsmaskinisten på Estonia, eller MS Estonia, som avled eller försvann den 28 september 1994. Och här står det då, hon var tidigare gift då med Romet Leger och levde därefter från 2011 till 2014 i ett förhållande med den konservativa politikern och tidigare finansministern Taavi Väskimäki. Hon har en son tillsammans. 2018 gifte hon sig med Arvo Hallik, delägare i Superia Corporate Finans. Och då var det här tack vare ubåten Lambert. Nej, vad hette ubåten nu då? För mig då, alltså som håller på. Lambert hette ju ubåten. Och chefsmaskinisten som försvann eller som överlevde, han hette då Lambert Leger. Och hans son har då varit gift med Kaja Kallas. Det tyckte jag var lite spännande. Och kan det ha någonting med det hela att göra? Vi vet ju att Kaja Kallas var premiärminister alltså 2021. Och vi vet också att statsåklagare Andres Parmas också är nytillsatt statsåklagare i Estland. Och han är dessutom domare i ICC i Haag. Jag hoppas att allt hör ihop och att det har någonting med att rättvisa och sanning ska komma fram år 2024. Tack för att ni tittade idag. Jag återkommer och jag hoppas att jag får fler myndighetssvar så att jag på något sätt kan bygga ihop en historia, någon form av sanning, vad min pappa drabbades av som gör att han förbjuds att bli begraven. Tack för idag. Hej då.